gärna, inte så molligt. När du ser på mig, när jag känner. Så fort Benjamin ser en flygel eller piano så sätter han sig alltid ner och spelar. Och han och jag tycker det är ganska mysigt att sitta så där och spåna på låtar liksom. Fast jag tänkte faktiskt på riktigt och göra en låt som handlar typ så här om jag har inte hittat man i mitt liv och det är så viktigt, jag har blivit besviken så många gånger. Mm-hmm. Benjamin har skrivit några låtar som han haft lite med i åtanke. Att jag kanske skulle kunna göra i min show eller så småningom och med svensk text. Och då är det mysigt när vi sitter ner så där och spånar. Ja, det var snyggt. Du. Jag sitter ensam hemma varje kväll. Jag älskar Benjamins musik och jag älskar alla hans låtar. Och sen tycker jag det är häftigt att han kan skriva så otroligt mycket olika genrer. Och när han skriver till mig så skriver han ju lite mer åt vis- och jazzhållet. Som många män har svikit mig. Och jag märker att han blir lite inspirerad av morsan faktiskt. De har gjort mig besviken. De har gjort dig besviken. Tack för att ni kom. Mamma, när du ändå talar om kukar, så vill jag. Jag vill också ha. Mamma, jag vill också ha en stor kuk. Jag vill också ha en stor kuk. Men inte för stor. Är det någon som vill ha en stor kuk?